Välkommen till Södertälje. Nu ska vi käka burgare. Okej kids, kolla hur proffsen gör nu. Vi måste diskutera liksom utanför kameran sen vad det här blir, för det här var sjukt bra. Får jag be här om lite bacon? No. Vi är i Södertälje. Klockan är strax innan 10. Det är typ 2 plusgrader. Jag vet att ni är avundsjuka. Men vi ska äta en frukostburgare. Ja. Eller? Freddy's som ligger här i utkanten av Södertälje, de har funnits i 50 år. De är först klockan 8 på morgonen. Så vi är nästan sena. Vi missar ruschen. Ja, missar frukostruschen. Nej, det ska bli kul. Vi ska köra en hel dag här i Södertälje. Käka på mer än 5 ställen. Garanterat. Vi börjar med Freddy's. Det blir gött. Let's go! Shabua fem. I have hunger. Give me some food. I am so hungry. Can you give me some food, Linus? Please, can I eat some fries? I am so hungry I could die. Klockan är strax före 10 och vi har tagit in 2 burgare och en patty melt och vi fick pommes till. Vi är på Freddy's som har funnits i 50 år här i Södertälje. En bra start på dagen. Inte så mycket väsen om dem på sociala medier och sånt, utan jag grävde faktiskt fram det här tipset själv. Och det ser riktigt spännande ut, tycker jag. Och så smashburgare. Dubbel smash. Briochebröd. Dressing. Massa ost. Grönsaker. Och innan vi börjar äta så vill jag bara plocka upp den här patty melten som ser riktigt fin ut. Patty melt är alltså en smashburgare mellan rostbröd. Och den liksom, det är enkelt men ändå dekadent. Very nice. Very nice. Vi hugger in, tycker jag. Vad har du för burgare? Jag har en chiliburgare med chili, någon cheddar, men den har också tomat och lök och dressing och sallad. Cool. Lite varje. Dubbel smash, tydligen deras storsäljare. Bacon, karamelliserad lök, dressing, sallad. Let's go. Let's go. Jag glömde ta servetter. Naturens servetter. Klassiker. Du har den inbyggd. Precis. Är det tungen eller? Ja. Alltså den är ganska gojsig, men det är någonting, jag vet inte. Det är bra crust på köttet och det gillar jag. Men det är någonting med ingredienserna, jag vet inte om det är något som inte riktigt lirar. Jag tror det är dressingen som känns lite för klassisk kanske. Okay. Jag tyckte att den var ganska trevlig faktiskt. Det är mycket bacon. Det är den här klassiska burgarsåsen och sånt där. Alltså allting smakar nästan som precis som man förväntar sig att en burgare ska smaka liksom. Det är ingenting som sticker ut eller som gör att man känner så här, Freddy's burgare. Men det är heller ingenting jag stör mig på. Nej. I den liksom. Vet du vad, jag kom på vad det var. Det är chili mayo. Jag tror att den skulle vara hetare. Jag tror att jag hade förväntat att den skulle poppa lite mer som burgare. Ja. Men det är väl kanske lite förväntningar så att säga. Ja, får jag prova din? Absolut. Jag vänder på din. Ja, det är inte jag men. Nej, men jag är van, det kan jag säga till Linus. No offense. Offense taken. Den här var ju riktigt göttig, tycker jag. Riktigt bra bacon. Typ amazing. Superkrispigt. Och smakrikt. Oj, vad gott det var. Vi kommer inte få äta någonting, Linus. Kom, får jag be här om lite bacon? No. Ja, men det ser härligt ut. Oj, tjusigt.
Nej, men jalapenon drar ju lite åt ett håll och chilin drar lite åt ett håll och majo drar lite åt ett var håll. lite Liksom. ojämn tycker jag. En spretig. Den var lite spretig den här. Den här var laserfokuserad. Schweizisk urverksprecision. Nej, men den var riktigt nice. Jag vill bara säga att det kommer in typ så här, halva bygg i Södertälje nu. Så att snart kommer nog lunchruschen här vid strax efter 10. Om samma schyssta ingick i priset så det var rätt nice. Pattymelten är en rejäl bjässe tycker jag. Större än det är inte så att vi får bra pattymelt så. Nej. Jag får lite chipotle, tack! Den ser riktigt cool ut. Alltså den var jättebra. Jag är lite impad faktiskt. Att Freddy's liksom impar så fort på dagen liksom. Som sagt, jag kände inte till dem förrän bara någon vecka sedan. När jag hittade dem. Men de gör... Det är inte jag som upptäckte dem, de har ändå funnits i 50 år. Precis, de har funnits i 50 år nu tack vare Toby. Som upptäckte dem. Den här var jättegod. Exakt som en pattymelt ska vara. Supergenerösa portioner, allting vällagat liksom. Fan, det var bra. Fan vad nice. Ja, det är nice. Man märker att det är byggarbetsplatsställe. Klockan är nu runt 10 och nu börjar det liksom droppa in folk och bli fullt. Så vi ska nog checka upp och dra vidare till resten av Södertälje. Precis. Hackad tomat eller? Ja det är det. Oj, det kom visst. Linus steppar utanför sin comfort zone och tar inte en cheeseburgare. Straffas direkt. Jag funderar på, jag kanske inte ska ta den här. Jag kanske inte ska... Nej jag skojar bara, vi kör. Vi kan byta. Vad orolig du ser ut. Vi kör. Nej, alltså så här, det är bara, ska jag hoppa in eller? Nej. Jag kan äta fan vad som helst. Jo, du är väl en avfallsform. Ja just det, vi behövde en till quote. Ja, precis. Ja. Ja. Vänta, ska bara göra så. Så. Ja. Utanför Noahs. Som köpte loss trucken från gamla Josefs burgare som låg i Segeltorp förut, som jag tyckte var superbra. Ägaren sålde och flyttade till Dubai tror jag och nu heter de Noahs och här ute i Södertälje, ganska nära Freddy's. 100 meter därifrån. Väldigt nära Freddy's. Ja. Och, nu ska vi se. Smashade burgare med kraft och kärlek är deras tagline. Grymt. Ja, Varför intressant. Varför inte? Du har en cheeseburgare. Ja, alltså jag måste säga att den är väl smashad. Det är riktigt fin stekyta. Ja, kolla in en och stek. jag gillar även, jag tycker picklen var snygg. Och jag har en baconburgare, barbecueburgare. Ser riktigt trevlig ut också. Jättebra ratio mellan kött och bröd och andra ingredienser. Ska vi Det tycker jag. tugga lite? Vi tuggar lite. På riktigt. Den var jättegod. Tack. Jag tar en. Jättetrevligt. Du har lagt vett i min. Snyggt. Proffs. Jättegod, verkligen. Alltså, första stekytan. Exemplarisk. Fan bra. Och det är inte torrt på något sätt. Det är inte där knaprig utan det är bara en härlig textur liksom. Ja, min är lite, den är ganska söt. Jag tror det är ketchupen som gör den ganska söt. Men det är supermycket svartpeppar på köttet. Det är som pepper. Det är riktigt bra smaker. Det är rödlök istället för vanlig lök. Och det tycker jag funkar jättebra också. Mycket dillsmak från pickelsen. Min är också väldigt söt, men jag tycker det fungerar. Lite hetta från barbecue-såsen. De hackar tomaten så man får liksom en jämnt lager varje tugga. Är det bra? Jag uppskattar det mer än en skiva liksom. Den var bra. Men det blir liksom mer, den blir mer saftig av tomaten, vilket inte det brukar vara. Nej. Så det blir liksom. Men Jag gillar brödet också. Det är stundsigt och det är fint rostat på insidan. Alltså jag är ju... det här är en av de bästa smashburgarna jag har haft på länge. Faktiskt. Riktigt bra. Ska du byta? Ska du få din klassiska cheese-upplevelse här. Kolla vilken fin. Ja. Jag är jätteimponerad. Wow! Kan vi få en närbild bara på liksom Maillard-effekten här?
Jävlar vad fin den är. Alltså den var riktigt göttig. Alltså, Jag är superimponerad. alltså vi måste diskutera liksom utanför kameran sen vad det här blir. För det här var sjukt bra. Jag får mose-vibbar. Jag vill också smaka. Ja. Jag ska bara ta några bett till. Och... Men vad fan! Vad säger jag? En enkel burgare kostar 89 spänn. Det är 110 gram kött. 30 spänn extra tror jag för en till puck. Så det blir, ja, då är det inte lika billigt längre. Men det är en riktigt bra burgare. Väldigt hög kvalitet. Och som sagt, jag älskar att stå bredvid en motorväg och moppa burgare. Men vet du vad jag känner? Den gjord med kraft och kärlek. Är det som är hemligheten alltså? Det är det som är hemligheten. Ja. Ska vi rulla vidare mot nya äventyr? Det tycker jag. In mot centrala Södertälje. Jag har startat nu. Uh-oh. Vi är på Stekt, äntligen. Som, jag på att säga, kanske mest de själva har tjatat på oss. Ja. Nej, men Stekt har hängt med ganska länge. Vi har testat dem runt om i Stockholm. De har 4 ställen. Ja. Så vi har testat dem i Täby, vi har testat dem i Hjälp med Toby, Dåton, Årsta. Vi har inte käkat dem i Mall of Scandinavia, men nu ska vi äta dem i Södertälje i alla fall. Yes. Ja. De såg lite olika ut, våra burgare. Ja, din var... Oj! Det var ditt års då, så att vi tar om det. Okej, vad det är så? Ja. De ser väldigt olika ut, burgarna ändå. Ja, din är ju då väldigt liksom platt, köttet sticker ut och så vidare. Min är väldigt klotformad, så att det är lite intressant. Verkligen. Jag gör så här. Det här är en superklassisk cheeseburgare i alla fall. Det är med pickles, lök, senap, ketchup, majo. Och jag har sötegöte med Philly cheddar mix, bacon, stekardressing, sallad, tomat och lök. Just det, enkel 120 gram, dubbel 200 gram. Det är lite lurigt. Och så var det typ 35 kronor extra för 80 gram till, fast man tänker att man beställer en dubbel, så man tänker att man ska få dubbelt så mycket kött. Ja. I alla fall. Det är dags tror jag, eller? Ja. Har vi sagt allt vi ska säga? Kan du hålla upp den i sidan och se på filen? Den är helt stark. Kommer i... Alltså det är ju en väldigt trevlig lokal, ganska hög musik, gult ljus. Men alltså, skulle det varit sommar och uteserveringen var öppen så hade jag ju gärna suttit där och tittat på vattnet. Precis, det är fint här utanför. Ja. Bara att man inte ser det på vintern. Men vi hugger in nu. Ja. Kan man filma hur det ser ut där inne? Min första tugga var jättetorr, men jag fick också typ bara kött och bröd. Jag var tvungen att klämma lite för att få den här Philly cheese, vad det nu var, som mest smakade Philadelphia-ost. För att få ut den lite grann, och den gav ganska mycket krämighet. Det är ju väldigt mycket kött. Köttet sticker ut. Jag hade inte alls den roliga stekytan som jag trodde att den hade. Alltså, det var en snygg stekyta, men det var inte en rolig stekyta. I botten ligger det jättemycket majonnäs och hackade pickles. En ganska söt gurka. Så det blir som en, vad heter det, gurkmajonnäs liksom. Ja, och den här har ju liksom så gummibacon. Nice, det här är det vi inte vill ha. Fan är Toby när man behöver honom? Måste vända. Han är här! Hej Toby! Hej! Jag når inte, jag skulle vända början annars. Jag vill bara visa det här, hur mycket flott som har varit i... Så när jag vände på den så var det liksom... Det ser rätt gojsigt ut ändå tycker jag. Alltså det är som om någon har doppat den i så här sockerglasyr som en donut. Men det blir intressant att se om all gurkmajo låg på andra sidan, om du får samma upplevelse nu liksom. Ja, vi får se. Jag ser bara lök här så jag har nog en lökmajo.
Alltså jag tycker så här, det är en helt okej cheeseburgare. Den smakar väldigt klassiskt. Jag förstår dig att där det låg för mycket gurka blev det för mycket. Men när den spreds ut lite mer så blev det lite mer balanserat. Köttet på den här är ju ändå ganska mört och fint. Absolut. Så att det är ju en bra klassisk cheeseburgare, det tänker jag säga. Den där kanske är lite för wild and crazy, lite tråkig. Ja, jag skulle inte säga wild and crazy. Jag skulle säga mer att det blev någon slags förväntansgrej. Den hette söta göte och man förväntar sig något ganska spexigt. Det här var kött och bacon. Ja. Det är inte dåligt, men det var inte jätteroligt. Den där är ju en roligare burgare. Ja. Den där var en godare burgare. Och det är väl den här som fler kanske också kommer beställa just för att den är så klassisk. Liksom. Så att, det är helt godkänt, men absolut. De kanske inte får behålla betyget de har idag, tyvärr. Nej. Men känner vi oss nöjda? Helt okej pommes kanske vi ska nämna. Jag hade velat ha mer salt, men det kan man lösa på bordet tror jag. Så att... Pommes var goda. Det är synd att det inte ingick något. Vi kan ju i och för sig ta ketchup där kanske, men ganska så matiga pommes frites. Som mår bra av lite extra sås eller exakt. Någonting. Ja. Gott, men vi är men klara. vi checkar upp, rullar vidare. Fingrade du bara i hålet? Ja. Undvek hålet. Ja, jag kör. Ja. M&M Burger va? M&M. Burgers. Är det här M? Det står inte. Jag måste bara kolla upp vad den heter exakt. Burgare? Nej, vad stället heter. M&M Burgers. Burgers, okej. Burger. Celine. Säg fel i alla videos. Yes, då sitter vi här på M&M Burger i Södertälje. Södertälje visste ni ju redan, för det är ett Södertälje-avsnitt. Ja. Och du har ju fått fram en liten burgare här, en klassiker va? Ja, jag tog en klassisk dubbel. Titta på menyn här borta. Krispsallad, tomat, lök, ketchup, senap, saltgurka och gouda cheddar står det på menyn. Och jag har deras signaturburgare, M&M. Det är typ en barbecue-burgare. Det är bacon, barbecue-sås, lök, krispsallad och lite annat gött. Vi testade den här stället första gången 2019 tror jag. Snegade lite på Tobi. Ja, han kan alla årtal i huvudet. Det kan väl jag också. 2018, 2017, 2016. 2014. I alla fall, nu går vi vidare. Nej men, då tyckte vi att de hade lite grejer att förbättra och det ser faktiskt trevligt ut måste jag säga innan vi tagit bett. Så, ja men jag är lite peppad. Ja, ska vi göra en liten skål? Ja, skål. Jag känner så här, det är goda smaker. Det tycker jag faktiskt. Köttet smakar gott. Jag tycker brödet bra, gott bacon, bra barbecue-sås, allt där. Men den är så himla, alltså kompakt, den är matig, den är tuggig liksom. Det är väldigt mycket att tugga igenom. Alltså det är till och med svårt att bryta loss en bit kött. Ja, lite stumt ja, precis. Och min ena sida har så här jättefint tunn crust som så här tonar ut till en väldigt tunn kant. Och den andra är tjock formpressad som om de har smashat med en smasher som har klack. Och där har den slagit i klacken. Så att den liksom inte har kunnat bli så tunn som man vill ha det. Jag gillar att de hackar baconet, man får med sig allting i varje tugga. Det största problemet här det är texturproblem på min början. Ja, men min är också, i och med att köttet är ganska tuggigt och då blir det ganska tjocka lökskivor, ganska tjocka pickelsskivor så det blir mycket liksom, nästan för mycket textur. Och brödet blir, jag har lyckats trycka ihop det så det är platt som en pannkaka så att det ger inte heller någon luftighet. Jag tycker också att min kanske är lite tråkigt kryddad. Sen är det ju en klassisk cheeseburgare så den ska ju inte smaka så mycket. Men
Det träder liksom inte fram någon ketchup utan det smakar lite mer så här hamburgerdressing-aktigt skulle jag säga. Till fördel kanske man skulle ha haft en singel här. Ja. Jag ber om ursäkt för utseendet. Ja, men det är väl samma lika. Ja, tack. Nej, men exakt. Det händer lite för lite. Det är lite för tuggigt. Ja. Ja, men i barbecue, liksom, såsen och sånt, den träder ju fram. Baconen ger lite mer rökighet. Så att det händer mer även om det fortfarande är ganska klassiska smaker. Medan den där tyckte jag liksom, var lite tråkig. Ja, de skulle behöva mer av allting här. Den här är trevlig. Ja. Det händer någonting. Ja. Sammanfattning, det är en helt okej burgare. Ja. Det är det. Men här kanske jag skulle ha tagit en singel. Ja, jag tror det också. Jag tror det blir kontentan. Gillar ju de här. Just det. När jag var här förra gången, då gav vi praise för de här. De är trevliga. Han snor en innan vi börjar filma. Ja, men krispiga, potatis, mycket potatissmak och liksom... Höjdpunkten. Ja. Då... Är vi nöjda så? Jag tycker det. Ja. Jag tycker vi ska trycka oss i den här och fortsätta resan. Låter som en plan. Kids, kolla hur proffsen gör nu. Nej, jag skojar. Nej, skojar. Ja, jag kände att det här kommer spåra. Take notes. Det är med skräckblandad förtjusning jag sitter. Jag tror att man delade den en gång. Ja, men då blev jag inte riktigt jämna. Nej, men det är väl inget. Ja. Okej, redo? Redo att filma? Välkommen till Burger Queen. Vi har fått lite tips om det här stället. Det är ju Queen Burger. Queen Burger. Queens Burger. Tagning 8. Hej, välkommen till Queens Burger. Vi har fått lite tips om det här stället. Det är inte vid första anblicken så är det inte super typiskt de ställen vi brukar recensera. Nej, och vi var ju tvungna att kolla på menyn för att överhuvudtaget se om de hade färsk kött. Men det stod högrevsburgare så vi valde att beställa som att eran önskan i vår lag. Precis. Burgaren är ju jättemaffig som ni har sett på bilderna. Vi har försökt dela den i 2 bitar och nu ska vi försöka lyfta ut allt där i fickan utan att göra bort oss. Ta din halva först så. Om vi inte hade spilt så kommer det ske nu. Iho. Jag är kladdig. Energi. Ja. Ja, jag får det när jag äter den här. Ja. Vi kör väl? Ja, vi måste ju bara... Det smakar bättre än vad jag förväntade mig. Det är väldigt lustiga texturer och de har ju inte ost på den utan det är ostsås på den. Eller ostkräm liksom. Så det är som en mild ostsmak men nästan lite för mild. Ja, för den vi tog hette melted cheese. Eller melting cheese. Så det är ostsås, dubbla köttpuckar, majonnäs, salladsblad, tomat. Var det allt kanske? Tror det. En steklök. För det ser jag här. Köttet har någon smak som jag inte riktigt kan placera. Grillsmak av något slag. Precis. Det är lite som vi har pratat om när vi pratade om Burger King i de avsnitten.
Att de har en grillsmak på sitt kött som kanske inte kommer från grill utan kanske kommer från någonting annat. Den här påminner om det, tycker jag, jättemycket det här köttet. Men jag måste ändå säga att jag är imponerad av att den stekta löken ändå smakar. Det saknas textur. Jag tror du fick lite mer tomat än vad jag fick. Ja. Men jag tycker liksom den behöver någonting krispigt. Den skulle behöva en pickel eller någonting som liksom ger lite mer textur. Köttets yta är ju också ganska tråkigt och jag är lite osäker på om det här är färskt kött eller inte, om jag ska vara ärlig. Nej. De här så roligt. Lite för lite pommeskrydda smak för att liksom ändå se pommeskryddad ut. Ja. Ja, men det här är... Stanna till vid vägen. Käka någonting snabbt. Vi fick början på några minuter. Det är ingen större fel på dem. Det är ganska saftigt och ganska sådär. Ja. Men det smakar inte jättemycket och jag vet inte. Nej. Nej, men jag hade byggt ut brödet och köttet så hade det liksom verkligen. Och det är ju de två grundstenarna i en burgare så att det är verkligen reinvent the wheel. Men alltså så här, om jag skulle köra förbi det här stället och var vrålhungrig så skulle det vara värt det. Men i och med att vi är i Södertälje och vi vet att det finns andra bättre burgare i närheten så tycker jag inte att det är värt det. Nej. Det är väl så jag kanske skulle summera det. Men skulle jag vara mitt ute på en motorväg och det här var det som fanns, jag skulle ändå liksom äta och bli mätt och nöjd på så sätt. Jag håller med. Men det är ingenting jag kommer sukta efter. Nej. Men ni kom väl in här och tänkte att det skulle vara ett kanske trött gatukök. Ni låter ju väldigt positiva med Ja, det. Så. det är ju det att det är ju 100 gånger bättre än vad jag förväntade mig när jag såg början. Jag skulle inte gå så långt som att säga 100. Nej, men jag hade väldigt låga förväntningar tror jag. Jag hade lägre än dig. Nej, men det är liksom, grönsakerna känns schyssta. Köttet är ändå liksom lite luftigt. Eller vad man nu ska kalla det för. Ja. Det är inte så kompakt som man skulle kunna. Nej. Alltså den har bra saker också. Så, ja. Men vi rullar vidare mot nästa ställe. Jag tror det. Ja, nu är det original burger time. Sen 2022 stod det. Jaha, Ja. okej. Det lät inte logiskt, men de kanske inte kom igång förrän 2023. Där behöver vi inte ta det, men... Nej, jag vet inte. Vi får kolla. För det var ju, det var förra året vi började få tips. Ja, precis. Honk! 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 Kan vi köra eller? Ja, jag spelar in. Okej, original burgers. Precis, dagens sista anhalt. Utanför en OKQ8 Mac står en truck som fått jättemånga tips om sista året. Mest tips här från Södertälje, eller? Ja, det tror jag. Av alla de vi har testat. Vi fick tips när vi körde bil hit. Ja. Ingen vet att vi är här, men det är rätt kul att liksom, det bara trillar in hela tiden. Schysst. Ja, de hade bara två burgare på menyn. En original och en spicy. Jag tog spicy. Jättefin stekyta. Garance brioche. Annars ganska klassisk, liksom med lite jalapeno dressing och hot sauce. Och jag tog en OB cheese, klassisk cheeseburgare fast med dressing tillsammans med senap och ketchup. Så det är ju en såsig skapelse. Men stekytan alltså. Ja. Wow. Dagens sista burgare. Ja. Det är kallt i februari kan jag säga. Men bra kökat, bra rest. Skål. Samma. Det är bra, det kan jag säga redan nu. Det är bra. Det är lite lök gate över hela. Jag håller med, det är grym crust. Det är bra hetta. För att vara en spicy burgare så är den spicy och det kan jag verkligen uppskatta. Väldigt tunt skuren lök så att det är svårt att trycka igenom. Men annars väldigt bra smaker. Jag tycker inte den här blir för söt med dressing, senap och ketchup. Det är ganska nice, den blir liksom såsig och god. Men min är väldigt salt alltså. Jag reagerar lite på hur mycket salt det är på den. Jag var inte lika illa.
Switcheroo! Men med det sagt, en riktigt bra cheeseburgare. Verkligen. Har du inte testat den än? Nej, riktigt bra spicy burgare. Ja. Rätt ska vara rätt. Jag gillar den här bättre faktiskt. Den behövde lite kick. Den var nice. Du har rätt, den här är mycket saltare än din. Alltså det är schysst och det är bra pris också. Jag har inget... Ja. Det jag gillade med den var att de hade en spicy sås i locket som var liksom ganska rejäl i smaken också. Att det inte var liksom en majo som trycker upp utan mer liksom en direkt punch. Det är lite mer, kan man säga, stickande hetta. Jag vet inte. Men det är nice. Det passar jävligt bra till den här början. Nice kryss från löken också. Det var bättre med rödlök än silverlöken tycker jag. Här var det lite svårare att tugga igenom. Fast den löken var sämre i sin konsistens. Ja. Tycker jag. Okay. Jag ska prova lite pommes också. Schysst. Fan Södertälje, det är bra här alltså. Fan som vet. Inte den. Gör alltid fel. Nej. Pommes kostar 29 spänn som jag var lite skeptisk till, men det var en rejäl portion. Tog vi några dippar också. Vi tog en hallinsdipp och en vitlöksdipp. Man kan se. Tonk. Ja. Okej. Ja, fan, det där var ju schysst. Dipparna var ju jäkligt goda faktiskt. Rejält med smak och... Nej. Jag är supernöjd. Det är riktigt trevligt. Jag förstår varför vi har fått så många tips om det här stället. I alla våra reportagevideos så är det liksom våra snabba, direkta första intryck som vi säger direkt på kameran. Men på burgerdudes.se så hittar ni alltså hela recensionen. Det är 300 ord med alla fakta, alla priser, allting ni behöver. Där har vi alltså typ 800 recensioner nu från 60 länder. Så det är där liksom som chunken kommer efter YouTube. När den här videon släpps så har vi nog släppt i princip alla recensioner. Ja, det borde vi gjort. Och, säga det. Och då på sidan hittar ni också adressen till alla de här ställena vi testar. Kan vara bra att säga. Ja. Och topplistor. Vi kommer komma upp med en liten topplista från Södertälje också. Ja, det är ju topplistor överallt, så varför inte här? Ja, verkligen. Så det har varit en grym dag idag. Alltså Södertälje har verkligen levererat superbra hamburgare. Superkul. Jättekul med en fullträff också i... Ja, så himla bra börjare. Det är lite mindblown hur bra början har varit här faktiskt. Så... Jättekul första avsnitt tycker jag för året. Jättekul resa tycker jag. Kul att sätta igång med 2024. Vi kommer göra sjukt många resor i år. Alltså vi har så många resor planerade. Mycket i Sverige. Så kom med era tips på ställen vi har missat som vi inte har recenserat. Eller som vi behöver besöka igen. Och gärna städer. Nu ska vi upp norrut. Det blir grymt. Så ska vi ta om det eller? Nej, men... Det behöver ännu mer. Så kom gärna med tips på ställen vi måste besöka som vi inte har testat. För att vi älskar tips och det är därför det är så man kommer till ett ställe. Och vi ska ta oss norrut nu också. Så Norrland, kom igen nu, ge oss tips. Berätta. Så vi ses på nästa video. Asgod den här dippen! Wow!